Jaha, det var så här att vi tyckte om att fjällvandra, Bengt och jag. Och då bestämde vi oss för att vi skulle gå i Norge mellan olika värdshus och bo på dem och så äta och gå vidare. Och då första turen, då startade vi åkte bil upp och så hade vi varsin ryggsäck med saker i. Och Bengt gick före och jag kom efter. Och plötsligt så steg jag fel. För jag föll och det här var en stenhäll ner mot en å. Sjö? Det var en sjö, mot en sjö. Så att jag åkte i. Jag åkte inte riktigt i, men jag åkte ända fram till vattnet. Och när jag tittade efter så hade mitt högra ringfinger brutit så det stod rätt upp. Och det var ju första dagen och jag ville ju inte gå hem och sluta resan. Det var inte bra. Så att jag bröt tillbaka mitt finger så att det var rakt. Och jag tror inte jag satt på något plåster. Nej, det gjorde jag inte. Nej. Så fortsatte vi att gå 8 dagar till. Nämen. Och så när vi kom hem så sa jag, nu får jag åka upp till lasarettet och så får de greja det här fingret åt mig. Och då så röntgade de det och så sa att det var brutet på yttersta leden. Ja. Och då gipsade de mig. Och jag fick gå i 6 veckor sådär. Och sen så fick jag ta av gipset och då allt var bra tyckte jag. Och så sa han, det tar några dagar, du får träna lite med fingrarna. Och det gjorde jag, men till slut det vart aldrig bra så jag gick tillbaka igen. Och då röntgade de mig igen och då hade det läkt ihop, men den yttersta leden låg ovanpå den andra ledbenet. Omlott? Ja, omlott. Och då fanns det ju ingenting att göra. Ja. Så det fingret är fortfarande krokigt. Nämen. Ja. Det var lite roligt det där därför att det var ju en ganska brant sluttning och på den där sluttningen så gick den här stigen som vi vandrade på. Och sluttningen fortsatte då ner emot sjön där så att det var väl en nivåskillnad på 3-4 meter kanske. Och jag gick ju före, jag hade en ryggsäck och Lisa kom efter och plötsligt så var det tyst, jag hörde ingenting. Och funderade, vad 17 tog Lisa vägen någonstans? Och jag gick tillbaka och tittade och jag såg henne inte först heller. Men hur det var så fick jag se att hon låg där nere och sprattlade. Och då hade hon brutit fingret. Det stod rätt upp så det. Uscha. Ja. Ja. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ja.